Ja, då är det dagen efter kyrkovalet. Fantastiskt. Det gick ju bra för Alternativ för Sverige. De gick från inga mandat. De hade ju inte ställt upp innan, så det hade varit väldigt besynnerligt om de hade haft några tidigare. Men de fick 3 mandat. Vad det ser ut som just nu. Lite kan förändras hit och dit. Säg att de fick 2 mandat då. Men troligen 3. I alla fall en fantastisk framgång för dem. Jag har hört att de siktade på att få runt 4 000-5 000 röster där någonstans. Och fick ju mer än det dubbla, över 10 000 röster. Vilket ju är bra, får man säga, för ett så pass nytt parti som ställer upp. Alla är ju inte överlyckliga över det här. Jag läste precis, jag flåsade lite tror jag. Jag har varit ute på en sån här power walk, som man säger modernt, eller promenad som man kan kalla det. White power walk. Jag vet inte vad det kallas. Men jag har varit ute och gått i alla fall här. Men så fick jag för mig att jag måste se om det står någonting i media. Och då öppnade jag Svenska Dagbladet. Det var ju dumt. Det sabbade ju lite av den sköna stämningen jag hade byggt upp här. Jag läste om en biskop som heter Fredrik Modéus. Och han är inte glad. Han säger att nu gäller det att de här Alternativ för Sverige inte får stå oemotsagda i kyrkopolitiken. Det är lite märkligt, eller så, han la ju till förvisso att det kommer de naturligtvis inte göra. Och varför skulle de det? Det är ju en plats där man diskuterar, och det är ju klart att de inte är överens. Såklart kommer de bli oemotsagda. Skillnaden nu är att det kommer in någon som kommer säga emot. Innan så har de väldigt många varit rörande överens om allt möjligt, och nu så kommer plötsligt in någon som kommer säga emot, som kommer tänka nytt, som kommer tänka annorlunda. Ett alternativ. Och det blir obehagligt för dem. Det förändrar den här tryggheten där man kan sitta och propagera för massinvandring och HBTQ-propaganda i lugn och ro. Då kommer någon och säger emot helt plötsligt. Nej, men jag tycker vi ska pyssla med jag vet inte, Bibeln. Sådana konstiga grejer. Vi ska ta hand om våra byggnader. Vi ska värna svensk kultur. Det blir obehagligt för dem, alla 68-strumporna och de andra besynnerliga figurerna som sitter där och har anammat de här konstiga svenskfientliga idéerna. Modéus, han förklarar också att kyrkans främsta uppgift ska vara att ta emot med öppna armar alla människor som söker sig till Sverige. Det ska alltså vara deras första uppgift. Den främsta uppgiften för Svenska kyrkan ska vara att välkomna främlingar som kommer till Sverige. Inte att, jag vet inte, ägna sig åt dop eller konfirmationer. Inte begravningar, giftermål, söndagspredikningar. Nej, deras första uppgift enligt biskopen i Växjö stift, det är att välkomna människor som söker sig till Sverige. Sån är dagens kyrka. Jag nämnde i förra filmen att jag inte är medlem i kyrkan. Och det kommer jag ju naturligtvis inte bli nu heller. Men jag är väldigt glad att det kommer in några stycken som kan bråka med dem. Några stycken som kan ifrågasätta. Några som ser till att alla dumheter som Socialdemokraterna och Vänstern och alla feminister, tokgalningar i den svenska kyrkan. Det blir inte oemotsagt längre, utan nu finns det en kraft som kommer säga emot. Hoppas jag. Det är ju upp till Alternativ för Sverige nu att bevisa att alla människor som röstade på dem gjorde rätt. Jag tror att de kommer bevisa det. Men det får ju framtiden utvisa. Det är så skönt att stå utanför allting. Jag kan bara döma och gnälla. Fantastiskt. Men också hylla när det hyllas bör. Och jag tycker att AFS har bedrivit en bra valrörelse. Jag tycker att de har gjort bra ifrån sig. Och jag vill gratulera dem alla till den här framgången. Och jag hoppas att den här framgången sprider sig vidare. Att det ger ny energi, nytt syre åt hela det invandringskritiska och nationella motståndet.
Och på så sätt så är ju det en stor seger för oss alla. Nåväl, jag ska inte bli långrandig här, utan det var en kort kommentar om... jag vill förklara varför det är så himla långt kvar. Det är så himla långt kvar innan den svenska kyrkan är en svensk kyrka. Sådana här biskopar måste ju naturligtvis bort. De är ju ingenting annat än vänsterpropagandister. Upprörda över att ett folkligt initiativ kommer in. Det var ju inte meningen. Nu blir de tvungna att debattera, se emot. Oh, vad jobbigt! Det är långt kvar, men de här tre mandaten, förvaltas de väl så kommer de växa till många, många fler. Och det är fantastiskt för det svenska folket. Det är hoppingivande. Jag tror att det här är början på någonting riktigt bra. Vi lever i väldigt, väldigt spännande tider, och det ska vi vara glada för. Stöd mig genom att sprida filmen vidare, genom att prenumerera, genom att swisha till numret som står under någonstans, 073 50 90 440. Tack för att du har tittat. Ha en underbar dag.